Hej och välkomna till Sundhult. Nu tänkte jag försöka mig på att sammanfatta solcellerna, vad de har gett under januari till juli i år. Hur mycket de har producerat och hur det ser ut i ekonomin. En grej som spelar roll det är hur molnigt man har det. På SMHI så kan man titta på en karta över Sverige. En medelperiod som världsmeteorologiska organisationer har bestämt. Mellan 60-talet och 90-talet. Det är alltså den perioden som man relaterar till när man jämför om vädret är normalt eller inte. Tittar vi på var Sundult ligger någonstans så är det vid gränsen mellan 30 och 40 klara dagar per år. Om med en klar dag då menar man att eh, molnigheten är mindre än 25 procent under dagen. Eh, och tittar vi på antalet mulna dagar på ett år och det, är, det räknar man då att det är eh, över 75 procent molnighet under dagen. Och då ligger vi mellan precis på gränsen mellan eh, 180 och 200 mulna dagar per år. Det betyder alltså att vi har fler mulna dagar än vad vi har växlande molnighet. Och vi har inte särskilt många klara dagar sett över ett helt år. Det finns betydligt bättre ställen i landet. Det här tar man ju då hänsyn till. När vi, när vi köpte vår solcellsanläggning så fick vi en prognos från leverantören av anläggningen och då, då var ju det en prognos vad vår anläggning, hur mycket den skulle producera om man tittade på det vädret som hade varit de senaste 20 åren här. Och även tar man hänsyn då till vinkeln på taket och i vilken riktning som vi satte våra solceller. I vårt fall så har vi då solcellerna på vår ekonomibyggnad med ett ganska så flakt tak. Och när, vi, när vi köpte solcellsanläggningen så det, det blev det helt enkelt mest fördelaktigt för oss att lägga det på ekonomibyggnaden och det passade bäst med vad vi hade för tak och så vidare. Så vi har alltså köpt anläggningen i företaget, i vår enskilda firma. Och då var det olika bidrag för om man köpte det privat eller om man köpte det i företag. Och det där ändras ju hela tiden och det där får man ju själv, själv sätta sig in i vad det är för, för bidrag. Vi fick lite lägre bidrag för att vi köpte det i firman men vi å andra sidan så kunde vi dra av momsen. Och sen säljer vi ju då el från vår enskilda firma till det som vi använder privat. Men i alla siffrorna som jag kommer att redovisa här i den här filmen så är det alltså utan moms. Både när det gäller el som vi, som vi sparar genom att använda solelen och när vi säljer elen. Om vi då tittar på hur solcellerna har producerat under året så har vi då en grön yta i bakgrunden och det motsvarar då den här prognosen som leverantören gav oss när vi installerade. Årets produktion ser vi som en röd linje och det vi kan se i år det är att under januari och februari så hade vi ganska bra för att vara här. Vi har alltid legat lite under den beräknade produktionen. Vilket vi tror beror på att man inte har tagit hänsyn till att det ligger snö kvar på panelerna. Eftersom det är så flackt tak så har vi ofta snö liggande i flera veckor och ibland månader på vintern. Men i år var det, var det ganska bra. Det var inte så länge som det låg snö. Det låg, det låg en del men inte särskilt lång period. Och det togs ju igen med råge. Mars var en fantastisk solcellsmånad. Så där hade vi ungefär 250 av den beräknade produktionen. Även april var, var väldigt bra. Sen var maj något sämre. Jul, juni var nästan exakt på den beräknade produktionen och juli något över. Och sen har vi lagt in staplar för alla år som vi har haft solcellsanläggningen. Och vi installerade den i mitten på maj så därför är den stapeln bara till hälften här. En annan stapel som, som inte är vad den borde vara, det är i februari 2019. Då råkade vi helt enkelt missa att slå på solcellsanläggningen efter att vi hade gjort ett underhåll på elanläggningen här hemma. Och Det märkte vi när vi skulle ta och summera solcellsanläggningen i slutet på månaden. Att den helt enkelt hade varit avstängd. Då. Tittar vi då på hur det har sett, om, man, om vi räknar ihop alla månaderna hur det ser ut jämfört med prognosen. Då kan vi se här att något, något under prognosen hade vi januari och februari. I mars så gick vi upp ovanför och sen har vi hållt oss där uppe. Det är egentligen mars månad som har gjort att vi har, vi har fortsatt hålla oss totalt sett över den beräknade produktionen. Och nu när vi är framme i juli så ligger vi ungefär på, ja det är drygt 110 procent av vad den beräknade produktionen är då. Den totala produktionen under januari till juli den landade på 9 353 kilowattimmar. Och av de här så sålde vi eh, ungefär 3 500 och eh, använde själva ungefär 5 och 9. Det vi har sålt det är eh, huvudsak under sommaren. För eh, på, när det är soligt då så eh, producerar solcellerna betydligt mer än vad vi gör av med. Och eh, använder det, det gör vi ju under hela året. När det gäller solceller om man ska titta på både produktion och ekonomi så spelar det ganska stor roll var någonstans i landet som man bor. Så därför tänkte vi först lokalisera var Sundhult ligger någonstans. Tittar vi på elområdena så ligger Sundult i det dyraste området, elområde 4, längst i söder. Men vi ligger väldigt nära elområde 3, det är bara några kilometer härifrån. Men det hjälper ju inte, utan här gäller då priserna för elområde 4. Och det gör ju att vi just nu har väldigt högt elpris här. I det här diagrammet så har vi de gröna staplarna. Det är vad vi har tjänat på våra solceller. Det vill säga den solelen som vi har sålt och inte använt själva på gården. Den stora delen är ju att vi får pengar ifrån bolaget som vi säljer solelen till. Sen får vi en liten nätnytta från elnätsbolaget. Och sen kommer vi få, när vi deklarerar, så kommer vi även få 60 öre per kilowattimme. Det är ju tänkt att kompensera för skatt som man betalar på den elen som man behöver köpa. Så därför så får man inte den här 60-öringen för mer än vad man köper under året. Vi säger att jag producerar 10 megawattimmar. Utav dem så använder jag 5 själv och så säljer jag 5. Och sen behöver jag köpa också 3 megawattimmar. Och det är ju alltså då, då att man inte, vi har inget batteri utan att vi behöver köpa extra på natten och sälja på dagen. Och köper vi då bara 3 megawattimmar då kommer vi bara få 60-öringen för eh, 3 av de eh, 5 som vi säljer. Och det man kan se här är ju att i januari och februari så är det ganska försumbart vad vi säljer. Och sen från mars till juli så har vi sålt ganska, ganska bra då, den här gröna stapeln. Den röda stapeln, det är det vi har sparat genom att vi har använt vår egen solel istället för att köpa. Där kan vi ju se att under, under januari och februari då använder vi i princip all solel som vi producerar. Och det är därför den röda stapeln är så stor procent utav det. Medan vi på sommaren har ett överskott på dagtid och det gör att vi säljer rätt mycket samtidigt som vi då kan behöva köpa el på natten. Något som man kan tycka är ganska märkligt här är ju att eh, om ni kommer ihåg staplarna från hur, mycket, hur vi hade producerat så hade vi producerat mer under juli än under juni och ändå så har vi en högre stapel här när vi tittar på ekonomin under juni. Och det beror helt enkelt på att elpriserna var högre här eh, under juni. Vi kör inte spotpris på det vi köper utan vi har rörligt pris under månaden. Det här rörliga priset det räknar ju elbolaget ut efter ett snitt hur deras kunder har konsumerat under månaden. För oss var det då högre under juni än under juli. Nu däremot, kommande siffror lär ju se helt annorlunda ut. För här i augusti så har ju priset fullkomligt rusat iväg. Om vi då tittar lite närmre på just elpriset så har vi här ett diagram över dels den gröna linjen är intäkterna från när vi säljer solel och den röda linjen det är vad våran el kostar när vi köper el och inte producerar det själva. Och det motsvarar ju alltså det som vi sparar genom att använda vår solelen som produceras då. Och till att börja med när vi satt upp sol solcellerna här 2016, då låg kostnaden något lägre än vad det var om vi sålde elen. Så att då, då tjänade vi på att sälja el snarare än att använda den själv. Sen blev det mer och mer att det inte spelade någon roll egentligen. Och sen nu de, den senaste tiden så ändrade det sig, kan det ändra sig väldigt mycket från månad till månad vad priset är, på vad vi säljer och på vad vi köper. Om vi tittar på elpriset sen vi skaffade solcellerna 2016 så är det ju som alla vet en väldig förändring här nu på slutet. Det låg ju väldigt stabilt till att börja med. Egentligen mer stabilt än vad vi hade räknat med. Vi trodde ju när vi satte upp solcellerna att priset skulle gå uppåt och att vi då skulle få avbetalt våra solceller med lite stigande kurva kan man säga. Nu har det ju legat Ganska stabil. Men sen hände ju Rysslands invasion av Ukraina och det blev en kraftig ökning av elpriset. Och det här påverkar ju naturligtvis hur bra det är att ha solceller. Nu är det väl, är det väl ingen som är ledsen utav de som har solceller om man säger så. På våra siffror här är ju då inte heller någon moms som jag sagt tidigare eftersom våran solcellsanläggning är köpt i företaget. Vad har då de här, det här elpriset resulterat i för ekonomi för det här året hittills? Ja, den sålda elen januari till juli det landade på 7 434 kronor och det är då inklusive skattereduktionen som vi inte har fått tillbaka än. Det vi har sparat på att använda vår egen solel är 11 957 kronor och totalt landade då på 19 392. Vår solcellsanläggning den är på 13,5 kilowatt i toppeffekt. Nu installerade vi ju våran solcellsanläggning redan 2016 vilket gör att våra solceller är inte lika effektiva som dagens solceller. Det kan ju vara ganska bra att tänka på det när man ska titta på sina egna siffror inför en investering. Och hur står sig det här då mot tidigare år? Nu är vi ju inte framme i slutet på året än, men vi kan ju titta hur det verkar. Det kanske inte är så jättekonstigt med tanke på priserna nu, att vi är ju med råge över den bästa året som var, tidigare var 2018. Men Då hade vi även elcertifikat som vi fick pengar för. Det får man knappt några pengar för längre. Så att därför så försvinner den, det från staplarna. I den filmen som jag gjorde över våra fem första år med solceller så beskriver jag de här staplarna lite mer. Så att den kan ni ta och titta på. Vi länkar den i beskrivningen nedan. Men här är alltså våra intäkter från 2016 och då var det ju inte hela året. Men efter det så är det ju hela året utom nu då 2022. Och då är ju inte året ens sluten. Vilket ju gör då att om vi ser till avbetalningen på våran solcellsanläggning så går ju den väldigt mycket snabbare än vad vi hade räknat med. När vi köpte den så tror jag vi räknade på 12 års avskrivningstid. Här är då den gröna linjen, visar avskrivningen från att vi köpte solcellsanläggningen för drygt 125 000 ex eh, moms fram till 2022. Och då är den gröna linjen att man inte räknar med någon ränta utan bara räknar med att vi köpte det kontant och vi hade inte tänkt att göra något annat med pengarna som vi skulle ha tjänat pengar på. Vi kanske hade tänkt att renovera huset för pengarna istället. Den röda kurvan, den motsvarar om vi skulle ha 5% ränta istället. Om vi räknar alltså att vi skulle låna för, med 5% ränta. Eller att vi räknar med att pengarna, att vi hade kunnat göra en investering som motsvarade 5% ränta. Så att i den kurvan så är det räknat dels ränta på investeringen och sen är det även ränta då, ränta på ränta efterhand som åren går. Ser vi till avbetalningen nu så går det ju i sån rasande takt. Och jag har svårt att tänka mig att någon som sätter upp solceller i elområde 3 eller 4 inte skulle spara på det eller tjäna pengar på det. Vi skulle ju definitivt haft fler solceller på våra tak. Det hade ju varit bara positivt. Det ska bli riktigt spännande att se vad som händer här framöver och vi återkommer med rapporter framöver hur det fortsätter att se ut med produktion och ekonomi. Men tills dess så säger jag hej hej från Sundhult.